I've never really been the one who's worried. Always been the one who's keeping it cool. The kind of guy who chill while others hurry. I didn't know that I've been the fool. I've been telling lies about something real. But I know love is based on honesty. Kept thinking how real love should feel. Knowing that it's not just you, it's me. 'Cause I was made to be free. And myself only. I've been like that since I was a kid. I've always put my feet wherever I want to. Då är vi på gymmet i Alingsås. Endorfin heter det. Ska köra lite maskiner för hela kroppen. Hålla igång blodet. Så är det dags för inregistrering senare ikväll. Och första lagret spraytan. Så jag har varit ute och gått en del idag. Och nu ska vi bränna av ett pass. Och det känns extremt konstigt att inte få ta i, utan bara ligga på något så här emellan. Ja, du ska få lite pump, men inte överdrivet. Det går emot det jag brukar. Men, kan vara rätt skönt också. Ska försöka bränna av på en halvtimme, 40 minuter kanske. Sen posera och sen tillbaka och göra sig redo. Tänkte jag. Jag har ett klientschema att göra klart också innan allting. Det är skönt att bli av med innan helgen. Det är för starter på måndag. Så när det är klart kan jag slappna av resten av helgen sen. Men ja, nu ska jag bränna av det här. Börja med Booty Builder.
står för Mr. Styrkelyftarna. De lever kvar mycket längre än mig. De har bara börjat marka hittills. Jag är klar. Då är jag på väg till hotellet igen. Coach a.k.a. Rickard tyckte jag skulle springa hem och äta, så att jag tar mina tofflor och halv springer, går. Jag tänker inte springa på sån jävla mjölksyra. Men så hem till dig, skakor, kyckling, vatten, och sen kör vi. Ja, har ett jättefint fönster här på hotellet. Och här utanför står det ett jävla tivoli eller någonting. Där. Trodde vi. Det visade sig att det är en inspelning. Och jag och Erik har varit så jävla taggade på att oh, men wow, det kommer finnas typ donutstånd med churros och massa nice. Men det är bara rekvisita. Ingen mat. Det var ju en liten besvikelse. Men det finns massa annat. Och jag har köpt alldeles för mycket godis för mitt eget bästa. Och vi ska äta massor imorgon. Vi är klara tidiga, förhoppningsvis. Så att vi får se vad det blir. Vi kan inte bestämma oss just nu. Både jag och Erik är sugna på allt. Alla restauranger vi går förbi säger vi, där ska vi äta och där ska vi äta. Men man måste ju förstå att magen inte är så stor heller. Speciellt inte nu. Det är inte mycket kvar här. Till och med lite ådror som har tittat fram. Ja. Man är ju redo. Kan man ju säga. Imorgon smäller det. Då kör vi. Så nu väntar inregistrering. Så jag ska hinna fixa mina naglar. Tänkte jag. För de ser ut som bajs just nu. Så jag tänkte sätta på lite tippar bara. Och måla över. Och rakat hela kroppen har jag gjort igår. Så det behöver jag inte tänka på. Duscha håret har jag gjort. Jag ska bara duscha av från träningen nu. Sen är jag redo. Vi är redo. Men nu ska jag äta lite riskakor. Och kycklingfilé. Påläggsvariant. Fy fan vad gott. Nej, jag är så taggad. Nu kör vi. I'm back. Det här ska jag äta varje mål typ hela dagen. Förutom morgonkväll. Då ska jag få lite jordnötssmör och proteinella också. Det är min nya favorit, tror jag. Fan vad gott det. Så, kaka. Jättekladdigt. Skinka. Boom. Nöjd. Mycket nöjd. Nu ska jag fixa naglar. Jag testgjorde förra veckan med såna här bara. Jag tror det blev bra. Jag har redan valt ut dem jag behöver och jag har filat till dem, så nu ska vi bara sätta på dem. Få det att inte se snett ut och det, ja, jag försöker få dem i samma längd och ja, cred till dem som jobbar med det här. 4 timmar kvar. Men det borde jag hinna. Så lång tid ska det inte ta. Man vet aldrig. Behöver jag göra om så behöver jag göra om.
Men jag får väl komma med ena handen färdig om det är så. Göra klart resten ikväll. Mm. Det blir nog bra. Vi testar. Jag håller fortfarande på. Men nu är topparna på. Jag håller på att fila till dem lite och än så länge ser det för taskigt ut. Men det ska på med gelé över det här. Så får vi se hur det blir sen. Återstår att se. Så då. Vad händer, Tove? Riskakor. Ska vi alltså fylla på en sista... Eller det blir nog inte en sista gång, utan det är på kvällen nu. Vad har du gjort för något? Jag har ju helt glömt filma inregistreringen. Eller snarare, jag hade ingen mer som kunde göra det, för du fick inte vara med. Mm. Så jag har varit helt själv och inte kunnat få någonting på film. Men jag är registrerad efter om och men. Glömde bikinin hemma, så den fick ni komma springandes med. Mm, det är en skön jobb. Men det gick bra. Jag fick den. Den sprack, men den går att ha. Va? Du sa inte till mig. Jag glömde säga det, den sprack i mitten. Men den är inte sönder så, så den sitter ihop fortfarande. Ja, där ser vi. Det var så mycket jag glömde säga. Det är ingen fara. Ingen fara. Men covid är alltså negativt och det är alltså fredag. Och där tog minnet slut på Toves mobil, så vi kör med min. Vi skulle ta med en sin vanlig kamera, men vi trodde att det skulle räcka med mina. Helt plötsligt så tog det fan slut, jag vet inte vad som har hänt. Jag har filmat för mycket. Antagligen följt minnet. Ja. Men oavsett, jag kommer inte ihåg vad vi pratade om ens. Vi pratade om inregistrering och spruka en bikini. Mm, just det. Och att jag äter kvarg med en gaffel. Mm-mm. Så nu är ska ladda på lite. Det är första lagret mycket... är på. Syns inte, tydligen. Första den här sa när han såg mig, bara, när ska du spraytanna? Men ja. Ja. Men jag går väl då. Ja, men det var inte... Man ser inte först hur jag tar av det tröjan, det är det. Nej, nästa lager kommer, det kommer bli bättre. Tror jag också. Det blir bra. Mm-mm. Nej, så vi har några formcheckings idag med. Och se hur kroppen svarar och hur mycket. Det kommer låta som fan. Ja, men vi behöver inte säga mer så. Nej, jag ska äta upp. Vi fortsätter. Slipp ni höra det. Så får vi se om ni... kommer fortsätta filma. Vi är jättedåliga på att filma, men... Det är svårt när vi inte får vara på så mycket ställen tillsammans heller. Jag är alltid ensam, så det är svårt att filma mig själv då. Och så glömmer man. Det är så. Ja, jo, det också. Det kan jag inte säga. Framförallt. Vi har ett annat fokus i mål, det är därför. Mm. Men vi hörs vidare. Mitt försvar. Ta upp din arm. Ja, men det är, i den där så ser det lite... Men jag har ju abs i ja, men det är det jag säger, men... Ja, jag med. Form check. Vänta. Vem ser mest freddad ut? En bra fråga. En enkel fråga. Nej, det är jag inte. Nej, jag är inte. You're brown. Nu ser jag brun ut. You're James Brown. Grå. Jag har riskakor kvar. Ja. Många har ätit nu. Så här ser det ut. 8, tror jag. Nej, jag har ätit 6 stycken. Jag har 3 kvar. Minst. Tills nu. Du kommer äta mer. Mm. Troligtvis. God morgon! Moon. God morgon. Jag sa till dig. Moon. Moon. Nu är klockan 6 på morgonen och Tove sitter och fixar håret. Nej, äter lite... Försöker i alla fall. Äter lite riskakor. Jag tycker det blir fint. Tack. Lite riskakor, lite
banan, honung och salt. Så ska vi försöka fortsätta. Det blir ju asbra. Ja, den här kanske var lite sämre. Men hon ska också åka och sminka sig vid 7.30. Jag tyckte hon var lite väl optimistisk med tiden. Men ja, jag litar på henne. Det blir nog bra. Mm. Så, bara en enkel uppdatering. Se så fin. Jag fixar aldrig håret. Någon gång ska det vara den första andra målet nu. Kakor! Den här gången får jag i alla fall äta något på dem. Du fick det sist också. Honung. Honungsvatten. Det är gott. Nej. Jag måste pusha korpsen lite så. Gotta do what you gotta do. Tobbe. Om det är en låt du får välja att gå ut till, vilket skulle du välja då? Oj. Jag kommer verkligen inte på någon bra där. Säg nu. I förrgår så du satte på Lordi på morgonen. Satte jag på? Lordi på morgonen. Är det något du vill gå ut på? Ja, Lordi. Där har vi det. Det är en låt. Jag tror på det. Nej, men kom på något. Vi kör en headbang också, jag lovar. Det tror jag. Nej, jag lovar inget förresten. Tänk om den går bra. Jag har till och med sett min telefon inte känner igen mitt ansikte. Jag kan inte låsa upp den. Det känns bra. Vinnaren har vi Tove Nordén, nummer 30 från Team Fairing. Hallå. Känns det?
Berätta. Jag såg orange ut. Vad ska jag berätta? Berätta. Vad har hänt? Ja, du har vunnit. Ja, jag vann. Nu äter godis. Äter godis? Jag har ätit. Ja. Så nu ska du dricka en Raid. Nu ska vi kolla på Erik. Yes. Nej, där kommer Vilma. Vilma, behöver du något? Jag pratar. Godis. Vad sa hon? Jag ja. Ja. Peach fizz. Åh, oh, snygg! Ah, ja, visa alla! God morgon! Idag är det faktiskt måndag. Ja, jag har varit lite dålig på att uppdatera och jag har... Nu när jag har kollat igenom allting insett att jag har filmat väldigt dåligt, varit väldigt otydlig och som sagt, jag är inte van vid det här. Men det blev någonting i alla fall. Bra eller inte, det är skitsamma. Man lär sig. Men jag tänkte i alla fall köra en liten snabb recap på allting för att jag... Ja, det känns som att jag inte fått med allt. Inte för att det är jättemycket som hänt, men ja. Men inregistrering. Vi var ju nybörjare och kom ner klockan 18, skulle ta coronatest. Sjukt nervöst och sitta och vänta på om man får tävla eller inte. Men båda var negativa, båda fick tävla. Och både Vilma och Rickard var också negativa, de testade senare på kvällen. Därför kunde de inte filma någonting för att vi var ju själva, egentligen. Men, ja, det löste sig. Sen gick vi mot inregistreringen och ingen av oss har några tävlingskläder med. Så jag har varken bikini eller klacka med mig. De hade lagt upp hemma men jag hade inte plockat med mig någon. För jag tänkte bara inte på det. Det var ingen som hade sagt något heller och jag har ingen koll på någonting. Så Vilma och Rickard fick komma springandes med våra grejer. Så det löste sig. Och när jag tar på mig bikini över delen så spricker den rakt emellan. Inte helt, men den öppnar upp sig så som man ser resårbandet under. Men den gick fortfarande att ha. Och jag tror inte det syntes på tävlingen heller. Så, jaja. Mätte mig. 158,6 centimeter var jag. Jag tippade på 158-159 så då hade jag ganska rätt. Men jag har andra sidan inte växt till jag var 11 så det var väl svårt att gissa fel. Nej, så att det gick ju bra till slut med inregistrering och allting. Sen direkt bort till spraytern, kom in ganska snabbt. Ja, även det gick bra. Och sen så var det egentligen bara... Ja, vänta in de andra och hem och käka. Och sen när det var ju tävling dagen efter. Så hem, käka massa riskakor. Gjorde det 3 gånger. Fylla upp. Ja. Sen var det bara att sova. För jag skulle upp 5.30 på morgonen därpå. För jag skulle hinna locka håret innan jag skulle gå bort till sminkningen. Som var 7.30. Sminkningen blev jättebra. Malin som gjorde den gjorde ett superbra jobb. Jag var supernöjd. Kände mig jättefin. Och sen var det bara pang på spraytan igen. Så jag var klar där typ 10.09. Klockan 9 skulle jag vara där för lager 2. Så jag fick lager 2. Fick jag springa bort till på min bikini. Sen var det egentligen pang på tävling i princip. De hade sagt att det skulle ta lite längre tid men helt plötsligt så började det rulla på för vi var ju så få i varje klass. Så runt 10 någon gång så sa de att nu måste du bort till glisen. Jaha, på med smycken, ta med klackar, allting går bort. Fick min glis. Började pumpa lite smått och sen sa de det. Ja men tjejer ni får ställa upp er för ni är näst upp.
Ja, toppen. Superbra. Jag kommer. Och jag... Jag hann inte ens bli nervös för det gick så jävla fort. Men... ja, nu tappar jag bort mig helt. Och sen kvartsvändningar av scen. Och sen så var det kanske en eller två klasser efter oss. Och sen var det prisutdelning. Så att det gick väldigt fort. Vi var klara... från att jag kom dit tills prisutdelningen var klar så hade det kanske gått en och en halv timme. Så snabbt och effektivt var det. Nej, men det var superkul verkligen. Även om man har dietat och tränat och allt sånt där i 5 månader. För att stå på scen i 10 minuter så var... Nej, det var superkul. Och det, jag ångrar ingenting. Jag kommer tävla igen i år. Men först ska jag ta... sommaren till att bara njuta och ta det lugnt och inte tänka på vikt och äta vad jag vill egentligen. Jag ska väl försöka hålla mig någorlunda så att jag inte har lika långt att gå sen. Men jag borde inte hinna lägga på mig allt igen. Tror jag inte. Just det, jag fick ju min mens också innan tävling. Jag hade ju försökt planera det där. Men jag lyckades få den ändå. Och det syntes. Mina ben la på sig jättemycket vätska. Så alla detaljer och ja, det försvann ju helt. Dieten har gått superbra. Vi har gjort det på det bästa sätt vi kunde, tror jag. Vi började ju väldigt tidigt att tänka på kalorier och cardio. Har jag knappt kört någonting egentligen. Jag började med 3 gånger i veckan, men vi fick dra ner det till 1 gång i veckan för jag gick ner för fort. Jag har gått 15 000 steg per dag istället. Och det kommer jag ju ofta upp i, för jag jobbar väldigt aktivt. Jag har hund, så jag går ut och går mycket. Så det är inte svårt att komma upp i de stegen. Kosten, jag har som lägst legat på 1500. Och det är bara enstaka dagar. Annars har vi försökt hålla 1800 ganska jämnt nu sista biten. Och det är ungefär där jag har legat hela dieten också. Och jag klarar mig bra på det. Min kropp svarar bra och jag har förbränt ändå. Klart det har varit jobbigt. Och jag behöver ju obviously mer än så. Så det har ju känts i kroppen och jag har känt mig låg. Och... men jag tror att vissa har det värre som kör de här kraftdieterna och allt vad det är. Så jag är väldigt nöjd med hur vi gjorde det. Och det tackar jag Rickard för. För han har varit med och hjälpt supermycket. Men ja. Nu vet vi lite hur min kropp funkar. Kommer bli lättare inför nästa gång att lägga upp. Ja. Det var väl det. Vi ska försöka bli lite bättre på det här med filmen. För det här har gått åt pipsvängen. Jag har ingen koll på hur man gör sånt här. Men vi har ingen bra kamera heller. Vi har kört min mobil. Bara det. Så det kan bli bara bli bättre om man säger så. Men det är i alla fall någonting. Någonting som man kan följa resan lite. Och har ni några frågor så är det bara att skriva till mig, till Rickard, kommentera. Och ja, nu siktar vi på 9 mål. Så får vi se om vi gör det bättre då. Kanske Snowboys får vara med och filma, för det här var inte vår grej. Men. Det blir till nästa gång. Och det blir någon gång i höst. I tanken. Så vi ses då. Om inte innan, såklart. Jag kommer ju vara med innan. Men nästa tävlingsresa. Ja, det var väl det. Nu ska jag göra mig i ordning och jobba, tänkte jag. Det var lite sämre väder idag än igår, så det gör inte så mycket. Sen ska jag handla till min systers student på fredag. Det blir kul. Hej tjejen, ska du komma? Hej, kom. Kom.
Alltså jag och den här fisen. Vi tackar för oss.